Hejsan allihopa! I dagens video tänkte jag att vi skulle prata lite om budgettelefoner. Och då undrar ni säkert så här, varför ska vi prata om dem? Jo, för att det finns faktiskt en hel del såna här telefoner på marknaden som kostar under 1000 mappen. Och det här är en sån telefon. Och då tänker jag så här, vad kan man ha den till? Duger den till att ha som en mobiltelefon och ha som en typ en daglig mobiltelefon? Duger den till det? Till det normala användandet? Går det att spela på den? Och så vidare och så vidare. Det är det jag tänkte vi skulle prata om här idag. Och det här är en Motorola E6 Play heter den. Och den har relativt dålig spes, men tänkte vi skulle prova lite olika saker här idag och spela på den. Så för allt från ett enkelt, till exempel enkelt spel som Subway Surfer, upp till Call of Duty, och se hur det går, om det går att spela Call of Duty på denna telefonen. Så glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det, och glöm inte upp den här videon, så tycker jag vi sätter fart. Ja, och alltså den här telefonen då, den kostar ungefär, mellan tummen och pekfingret, så kostar den ungefär 1000 lapp, kanske 899 där någonstans. Kanske till och med billigare än så just nu. Tittar man då på alltså själva telefonen i sig, så har ju den Android 9. Så det är ju lite föråldrat, men det stöds vissa, alltså mycket grejer stöds fortfarande liksom, så det är inget konstigt så sätt. Går man då in till exempel och gör det vanliga, till exempel då att kolla YouTube på den till exempel, det går jättebra. Det är inga problem alls egentligen att kolla YouTube på den och röra sig i själva gränssnittet i sig. Inte heller speciellt dåligt, om man säger så. Men gör man då till exempel en benchmark på telefonen, så kan man se ungefär var den hamnar jämfört med de dyrare modellerna. Och tittar man i den här benchmarken då, så ser man ju jättetydligt att den här väldigt, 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 väldigt låg prestanda på den. Och då är det första tanken man tänker att det kommer nog inte gå att spela på denna. Den tanken hade jag i alla fall. Och när man gör då till exempel benchmarken, ser man siffrorna klart och tydligt att den är inte bra där. Sen då kameran i den här telefonen, den är inte bra. Den är inte alls bra. Inte för om du har sett hur bra bilder det kan bli med en dyrare telefon, så är den inte bra. Jag lägger upp 2 stycken bilder här. En är tagen med min X10 Nokia, och en bild är tagen med denna telefonen. Och man ser klart och tydlig skillnad mellan bilderna. Och så det är lite sådär med kameran. Även selfie-kameran är mycket, mycket sämre än vad den är på Nokia. Prestandamässigt är den också mycket sämre än på Nokia. Och sen då när jag tänkte så här, jag skulle börja testa spel då, så började jag med Subway Surf. Och visst, alltså Subway Surf var ju inga problem att spela. Det var inga problem alls att spela Subway Surf. Och det visste kan fastna någon gång ibland, men det flöt på relativt bra. Det var inte det här kanske premiumkänslan eller vad man säger så här, men det funkar att spela. Spelet var inga problem. Sen gick jag in på Tom Gold Run. Det är också en typ av suit ungefär som Subway Surf. Inte helt likadant, men nästan det är samma princip, att du har en gubbe som du hoppar omkring med. Och sen efter det så gick jag in på något spel som heter Suba. Jag har aldrig spelat innan heller. Jag är inte så mycket för att spela spel egentligen. Och
där märkte man väl av lite att det kunde hänga sig i det spelet lite grann. Men ändå så, det gick ju att spela. Det var inga problem att spela spelet. Sen efter det då så gick jag upp till Need for Speed. Och det är ju lite mer grafik i det. Och det tyckte jag flöt på bättre. Det var det som var så konstigt. Det flöt på mycket bättre än vad det andra, de andra spelen gjorde. Och det är ju jättelustigt. Tyckte jag i alla fall. Och så det gick att spela Need for Speed. Det var inga problem. Sen tänkte jag, nu ska vi ta och göra en riktig så här... pressa den ordentligt, tänkte jag. Och satte in Call of Duty. Och det gick att spela det med. Visst, det laggar ju en lite grann, ja, det, men det gick att spela spelet. Och det jag tyckte var så häftigt. Så ja, spela spel på den här telefonen. Det går, men det är inte optimalt, men det går. Det går faktiskt att spela på den. Det är det som är så häftigt. Så om du tänker dig så här då, att det här är nog en telefon som jag skulle rekommendera till ett barn som inte har ett krav på, alltså mindre barn som inte har de här kraven att till exempel behöver ha en jättebra kamera i sin telefon och spela spel och kolla film till exempel. Och då är den här telefonen faktiskt ganska så bra. För just det ändamålet och det där priset. För barn är ju ganska så, inte klumpiga kan man ska säga fel ord att använda. Men det är lätt att saker och ting går sönder. Och då kanske det är bättre att ha en telefon som är lite billigare till dem. Så det här är faktiskt en väldigt bra telefon. För just ett barn kan jag tycka. Själva telefonen i sig, uppbyggnaden av telefonen, det är ju inget fel på den i sig. Alltså själva uppbyggnaden, den är helt okej och känns väldigt liksom solid att hålla i. Och så här, det är inga konstigheter alls med någonting sånt. Och ja, allting flyter på bra. Batteritiden är helt okej i telefonen. Jag tror det var 3000 mAh, jag är inte helt hundra, men jag tror det var det. Och det är en, det är en fyrkärnig processor med i den. Jag tror det är. Och en klockfrekvens på 1,5 GHz. Samt att det var 2 GB i RAM på den. Men jag lägger upp även här vid i filmen här nu, så kommer ni att se även, vad heter det, alltså spesen från CPU-Z. Så ni kan se exakt vad det är för spes och vad det är för telefon. Och då står det i spesen exakt vad det är, om jag säger fel här nu. För jag kan inte huvudet rakt upp och ner, men jag lägger in det i alla fall så ni ser vad det är för någonting, så det inte blir fel. Som jag sa innan, kameran, ingen höjdare. Själva telefonen i sig, inga problem. Den går att använda och det går att spela Call of Duty på den. Det tyckte jag var lite häftigt. Så, alltså en lågbudgettelefon är det. Men faktiskt för sitt pris så gör den faktiskt sitt jobb. Och du får rätt mycket telefon för pengarna egentligen när du kan spela spel på den. Det är inte alla som kan det. Och du kan kolla YouTube på den. Du kan ringa med den. Det är bara kameran som inte är riktigt 100, men det kan man inte förvänta sig heller av en telefon som inte kostar så mycket. Så ja, ni får gärna kommentera i kommentarsfältet vad ni tycker och vad ni känner och om ni har upplevt någon annan modell som kanske kostar lika mycket som denna, som presterar ungefär lika bra. Kommentera gärna nedan, och för att jag tycker det, alltså jag håller på mycket med film och jag filmar en hel del med mobiltelefonen. Så därför så är kameran för mig AO. Och den filmen jag spelar in här och nu med här, det är ju med min size-optik på min mobiltelefon. För min videokamera har gått sönder. Så då får man använda mobiltelefonen istället tills man har en ny videokamera. Och ja, jag vet inte riktigt hur ljudet kommer bli, men jag hoppas att det blir bra. Och jag hoppas att bilden blir bra. Det hoppas jag verkligen. Och ja,
Det var allting jag hade kommit med idag. Så glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte, heller att kommentera. Om det är så att du kanske har en sån här telefon. Eller kanske har en, vet någon annan sån här telefon som presterar lika bra. Det är bra om man kan rekommendera andra. Och köpa någon som inte köper en sak som inte fungerar. Och jag är inte sponsrad av Motorola och säga det här. Utan det här är någonting jag gjort på eget bevåg och testat bara. Så det var allt jag kom med idag. Och glöm inte att prenumerera så är ni jättesöta. Och glöm inte att tumma upp. Så ses snart igen. Hej då!